Ja, om vi ska börja med det som har varit, har du hunnit analysera och vad gör det för nytta? Vad det gör för nytta? Ja. Nej, jag analyserar. Vi jobbar alltid väldigt mycket med matcherna efteråt för att hitta detaljer och kunna återkoppla till spelaren, tycker jag är en viktig del. Ett ansvar vi har, men det är klart att man också i den här analysen har ett framtidsperspektiv och ser vad vi kan ta med oss för delar till Portugal. Det är ju det som är det allra viktigaste. Det är ju en helt annan fotboll som väntar Portugal än England, eller hur? Ja, det är det. Portugal är extremt tekniska, väldigt, väldigt kvicka i sin bollbehandling och sina löp. Också en annan formation som de spelat tidigare. De spelar med en diamant på mittfältet. De har en annan ett annat arbetssätt i försvarsspelet där de kan spricka upp på ett annat sätt och är mer markeringsriktade än de andra lagen. Om du skulle bedöma Portugal jämfört med de andra motståndarna här, är det bättre eller är det samma? Ja, vi har sagt att vi går i en trappa. Först är det Italien, sen är det England och sen är det Portugal. Vi bedömer ungefär... Går ni uppåt eller neråt? Ja, nej, men jag tänker alltså som motståndare så ser vi att det är uppåt. Det är en bra fråga, men vi ser att vi har en svårare motståndare i varje match, en mer komplett motståndare i varje match. Jag tycker att det finns saker i Portugal som vi har möjlighet att utnyttja som vi kanske inte har kunnat gjort mot de andra lagen, men samtidigt så är det nog det passningsskickligaste och kvickaste laget vi kommer att möta. Du sa här på presskonferensen att ni under tiden med det här laget har minimerat risker och sådär. Är ni redo att ta större risker nu när ni måste göra det? Vi får fundera på matchplanen ordentligt. Vi har ju en grov som vi redan har gjort, men Reine har ju sett matchen igår här. Det är nog inte alls omöjligt att vi måste göra det. Det är hela tiden den här balansgången, hur man, med den korta filten som fotbollen består av. Där du får någon annanstans får du betala någon annanstans. Jag tror att det finns möjligheter att spela ett passningsspel på ett bättre sätt mot Portugal. Man får också vara otroligt noga vad händer när man tappar boll, för då går det fort så in i bomben. Om vi ser till några matcher med det här laget, Turkiet i Halmstad, Frankrike i Halmstad, Italien till viss del, får man lite av en känsla av att det har varit lite allt att vinna och ingenting att förlora, eller hur? Och då har det gått väldigt bra. Nu är det ju lite samma läge kanske. Ja, visst är det så. Det finns väl ett resultat i den andra matchen som kan göra att det räcker med oavgjort mot Portugal. Men det troliga är att vi måste vinna mot Portugal. Så att det kommer vi givetvis att gå för. Sen är det bara frågan om hur, vilken metod vi ska använda. Men vi är inställda på vinst mot Portugal. Metoden mot England var ju nästan lyckosam då med 4 stycken mittfältare som normalt är centrala mittfältare. Du pratade om att trycka ihop och sådär. Är du redo att gå med lite offensiva starkare kort mot Portugal? Ja, jag är beredd att göra det. Sen om det blir det, återstår att se när vi har gjort hela analysen av vår match och framförallt av Portugals match igår. Men det är inte alls omöjligt. Det är klart att jag funderar i de banorna. Jobbig problematik ibland när den är positiv. Det vill säga, Milosevic är ju tillbaka och redo för spel efter sin avstängning. Hur gör du då? Med Helander som ändå kanske gjorde sin bästa match på länge. Och Bafo som definitivt gjorde det. Och med den högerback som har Victor Nilsson som har klarat sig väldigt bra. Mm. Jag kommer aldrig att klaga som coach när jag har många alternativ eller flera alternativ att välja på. Det är värre om jag får leta vad man ska stoppa in för någonting. Så att det är klart att det är jobbiga beslut att ta, men det tillhör jobbet på något sätt. Jag kommer att lösa det när jag har bestämt mig. Har du bestämt dig? Nej, inte än. Men det kommer nog klara fram till morgondagen. Eller det ska klara fram till morgondagen, för då har vi den enda träningen vi har att preparera oss på. Det är väl tyvärr så, tycker jag, för hela turneringen att vi spelar lite för tätt. Lagen hinner inte riktigt återhämta sig eller preparera sig maximalt för matcherna. Och det säger jag inte att jag ska skylla på någonting att vi förlorade igår, men jag tycker det är synd för turneringen skull. Men det är inte mycket jag kan göra åt. Men vi har en träning på oss och den är imorgon, så det är det som måste jag bestämma. Och därför kanske man inte kan spela med samma spelare i 3 matcher så här tätt hela tiden. Det är möjligt att man inte kan. Samtidigt så tycker jag att jag tycker jag fick ett bra svar igår på några som var tveksamma. Några har den fysiken, tycker jag, som jag inte alls är orolig för. Och så finns det några som balanserar på gränsen utifrån att de gör ett extremt jobb i matchen.
Men de svaren jag fick igår var överraskande på de jag var lite tveksamma på. Och där har fysteamet gjort ett bra jobb och de själva känner sig i sina kroppar väldigt väl. Så att det har jag ingenting att klaga på. Och du vet hur det är med spelare, de vill ju hellre spela match och träna. Så att... Ja, ja. Och här är det verkligen det handlar om. Träningen är minimal och väldigt låg belastning och så vidare. Så att där gör vi inte bort oss att träna för mycket, det kan då.